Hur skulle du vilja sammanfatta det första kvartalet för MSAB? Ja, första kvartalet 2016 slutar vi på 47, nästan 47 miljoner i omsättning och drygt 5 miljoner i vinst. Så det är ju siffrmässigt ett ganska starkt kvartal, även om jämförelsetalen är tuffa. Jag är inte riktigt nöjd med resultatet och gräver man lite bakom siffrorna så kan man ju se att vi har en ökad nyförsäljning med över 10 så, så, så att det finns en fortsatt ökad efterfrågan på våra produkter. Det som slår lite hårdare det här kvartalet är att förra året hade vi ett, äh, större, några större kunder i, i framförallt England som valde att äh, tre års förlänga sina licenser. Så det gjorde att vi hade helt enkelt inte basen att förlänga i år. Äh, och inte, Även om vi ökar nyförsäljningen så kompenserar det inte riktigt för, för det tappet. Så sammanfattningsvis är jag väl hyfsat nöjd även om jag skulle levererat en ökad försäljning. Det hade hjälpt med ett par ordrar till så som hade kommit på rätt sida. Kvartalet så hade det varit en fortsatt visad tillväxt. Vad är er syn på den pågående debatten mellan FBI och Apple? Det här är en debatt som har blivit aktuell på grund av att det är så himla viktigt med hur man ska kunna läsa ur saker i mobiltelefoner. Och vi ser ju inte det här som att, jag får ju frågan ibland, är det, är det, Står ni på Apples sida där man ska släppa en nyckel för allt eller står ni på FBIs sida som ska ha en huvudnyckel till det här? Och, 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 och jag, tycker att det, det, jag tycker att båda sidor kanske har målar sig in i varsitt hörn här. Det, det, det som det egentligen handlar om det är att rättsvårdande myndigheter vill veta vad som ska gälla när man beslagtar en mobiltelefon som idag egentligen är det viktigaste källan för information oavsett typ utav brott. Man vill egentligen bara att lagstiftarna ska säga vad ska gälla när vi gör det här. För det är lite, lite olika då vad som gäller, inte vad som gäller men vad man kan och inte kan göra. med de här. de eh, Så att på något sätt så, så ser vi att den här debatten visar ju bara behovet av att komma åt information i mobiltelefoner. Och vad vi har gjort i det här det är att vi har ju sagt att vi tror att det finns sätt att, komma åt, att att tillmötesgå båda sidors behov. här. Det är en slags medelväg. Och, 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 och vad är det för behov vi försöker eftersträva? Då? Och jag skulle säga Det ena är att vi vill undvika, och, och det vill inte jag heller ha, det här med övervakning. Utan man vill ju kunna känna sig trygg och säker, kunna jobba med sina e-mail, och bankärenden, och internet och allt för det Utan att det finns någon risk för att någon kommer åt det här. Det är å ena sidan av det. Den andra sidan av det är ju att jag absolut också vill ha en rättsapparat som fungerar. En rättsapparat som kan arbeta effektivt och när det finns i misstanke för att komma åt innehållet i telefonen då ska det finnas metoder och sätt att göra det som, som så att säga är standard. Så att vad eh, MSA har gjort är att vi har ju faktiskt eh, lagt fram ett förslag på ett system där man kan göra tillgodose båda sidors behov. här. Jag har valt faktiskt att gå ut och skriva lite opinionsartiklar kring det här så att, och fått in det i en del stora medier. Man fick in det in i Detroit News här i början på april. Och, och, och Det lyfts upp så att det var en hearing i senaten här häromdagen där man refererar just den här artikeln och säger att har ni funderat på att det finns en lösning mitt emellan här? För det är så att konkurrensen mellan man kan se i vår bransch också, det handlar inte om de här lösenorden utan det handlar om att hitta relevant information snabbt och rättssäkert. Så, att, så att det här är någon standard som vi tror att branschen som helhet ska kunna enas inom. Och när jag säger branschen, då menar jag inte bara vi och våra konkurrenter utan jag tänker även på telefontillverkare, lagstiftare och sådana saker. Så vad vi tror är viktigt här, det är att lagstiftarna ska inte fundera på om de ska tvinga Apple i en huvudnyckel eller inte. Utan vad de ska fokusera på det är egentligen att säga att ska man få sälja sådana här enheter eller använda sådana här enheter i våra system eller de här länderna eller vad det är, Då ska det också finnas sätt att komma in i de här telefonerna när en domstol beslutar att man så ska få göra, När polisen ska få göra det. Och så att de ska inte tala om hur man ska göra utan liksom vad som ska kunna ske när, när de gör det här. Och här tror jag att det här faktsystemet som vi har tagit fram ett, ett ett förslag på, faktiskt är lösningen på det här. Så, så att den här debatten gagnar oss, ska jag säga. För det finns ju inte en polismyndighet idag, polismyndighet idag, eller eh, polischef framför allt, som inte förstår att mobiltelefoner är det viktigaste saken vi måste skaffa en strategi för. Så att, så att det här hjälper oss i, i, i vår försäljning, ska jag säga, på, på sikt. Ni har lanserat ett nytt ekosystemkoncept. Vad innebär det? Vi har ju lanserat vårt nya ekosystem här under Q1. Och det är något vi har jobbat på under ganska lång tid. Och vad det här egentligen innebär, det är för att beskriva kort var det kommer ifrån, så är det så att om man tittar fram till, och egentligen fortfarande, så är det så att inom de allra flesta polisorganisationer så är det IT-labben som hanterar telefoner. Man beslagtar telefoner, IT-labben får in dem, analyserar det här och så skickar vidare informationen till någon annan. Och de hinner, de hinner inte med. Det finns ingen möjlighet att, att, att hinna med att läsa av och analysera telefoner i den takt som, som de faktiskt kommer in. Så att vad egentligen varenda polismyndighet behöver göra det är ju att fatta någon form av mer generisk strategi för hela organisationen. Vad ska vi ha för, för, för verktyg som liksom gör att hela organisationen kan bli effektivare när det gäller hantering av, av bevis från mobiltelefoner. Här har vi då utvecklat en helt ny plattform som är då baserat på vår teknologi, men egentligen paketerad och omstrukturerad så att den passar alla olika användares behov. Allt ifrån hur man hanterar telefonen ute i fält, kanske man gör direkt vid, vid när vi beslagar telefonen, kanske man ska göra vissa saker, inne på polisstationen, när labben tar hand om dem, utredarna får dem och kanske slutligen då presenterar för åklagaren. Eh, och Vad som är viktigt när det gäller det här det är att man hittar någon, någon form av standard som både är rättssäker och effektiv. Så vad vi har gjort är att vi lanserat det ekosystemet där vi då tillgodoser behoven för fält och alltså extrahera data ur telefonerna, analysera data i telefonerna och managerar hela systemet. Och det kan röra sig allt ifrån att man bara snabbt säkert får ut viss information. När man analyserar datat då vill man bara titta kanske på vad som finns i en specifik telefon, man kanske vill fritera ut viss information. Någon annan vill se hur ser det ut mellan relationen mellan 10-20-100 telefoner? Eller jag vill gräva ner i bit och byte och få fram en massa den information. Och vi är till att se på något sätt hela det här, eh, eh, eller allas behov inom, inom rättsväsendet. Så att jag tror att tittar man på vilka som har fattat beslut om att köpa det här hittills så har det varit på och Där vi har varit liksom en, en viktig produkt för att de ska kunna vara effektiva. Nu handlar det om att tillgodose kanske, eh, vad ska vi säga, i Stockholms behov. Hur ska han få polisen här att vara en effektiv organisation. Och då gäller det att titta på var jag kan bli bättre. Hur ska jag få upp lösningsfrekvensen på anmälda brott och sånt där? Och då tror jag att vi kan hjälpa till genom att jobba med det som är viktigast i bevissäkring, det vill säga mobiltelefoner. Att fatta en strategi kring det här, det kommer hjälpa honom att nå sina mål. Och där har vi en unik lösning med MSAB ekosystem, att tillgodose de här behoven. Så att vi ser en mycket spännande framtid att möta de här cheferna och, och liksom hjälpa dem att fatta sådana här beslut. För jag brukar vara lite tuff och säga att om de inte tar tag i det här problemet, för det är ett problem för dem hur de ska göra, så kommer problemet ta tag i dem. Så, så att de har på något sätt inget val. Och här har vi en, en smart, enkel, smidig lösning för dem a, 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 att nå sina mål. Vilka är era tre största utmaningar under 2016? Dels ska vi fortsätta att rekrytera den bästa personalen. Rätt man på rätt plats har visat sig vara kritiskt för vår framgång. Sen ska vi nu kapitalisera och bearbeta eh, polischefer med vårt nya lanserade ekosystem. Det är så att de har kanske sin största utmaning någonsin framför sig när det gäller mobiltelefoner. Det finns nog ingenting i, i polischefernas historia som har utmanat är sätt att arbeta så snabbt eh, som framförallt smarta telefoner har gjort. Och där tror vi nu med vårt nya ekosystem att vi verkligen har någonting att bidra med. Eh, en annan sak är att eh, vår marknad mognar, det blir fler som vill så här, penetrera och komma in på den här eh, branschen. Och de gör allt offensivare rena kommersiella marknadsföringar så att vi behöver bli än bättre på att också gå i eh, traditionella kanaler eller riktad media för att nå ut budskapet vad vi vill göra eller kan leverera med våra system.